Jag fick min bil. Jag fick så här, fuck. Okej, men det behöver lite nu. Vi kan ta den här bilen, så tar jag mot sig, eller fyr. Men, gick det sönder? Ja men kom, kom. Jag behöver kom. Bilen. Sorry man. Okej, jag accepterar det här. Bilen. Men min bil. Men du har en, min bil här. Är det så? Jag vill ha den här bilen. Jag vill ta en jävla svävare bil. Vill ha en fyrhjuling? Men min svävare bil är asbra. Jag måste testa gå in i den. Jag kan inte gå hitåt. Ser du? Det går inte, det är en bil här. Vänta, släpp bromsar. What the fuck, den rullar iväg. Nej. Är du inne i den nu? Ja, det är. Vänta, Vänta, testa att kliva in i den. Vänta. Oh shit. Jag var död. Jag körde på dig. Du rammar ner mig. Du bara svävar över mig. Och sen där bilen. Kolla. Kan inte jag åka rakt igenom? Nej, du. Okej. Okay. Det är en bil här, alltså. Okej, okay, men ska vi göra quizet? Ja. Så vi är redan accepterar det. Då kör vi. Jag vill ta min flytande... Vad säger man? Flygande. Svävande bil. Då kör vi. Okej. Let's go. Shit. Go. Det är för fan jag först. Jag måste gå där. Alltså. Jävlar. Okej, visst. Kör, jag kör. Okej, nej vänta, jag ska bara laga den. Så. Jag ska sen. Bra sig. Nej, så. Ser du mig? Ja, du lagar din bil. Jag trodde du lagar min bil. Jaha, nej. Oh, jag kommer. Oh shit, vad händer där? Oh, vänta, vi ska smyga in där tror jag. Nej, vi ska spränga allting där inne. Vi kan smyga och sen spränga, eller så spränger vi på direkten. Vi smyger och spränger. Okej, men jag måste kolla min bil, stanna. Okej, där, jag kommer. Jag måste hämta min bil va? De såg mig. Jag förstod det. Okej, kom nu kör vi. Jag kommer inte upp. BM sitter fast. Min bil åker iväg. Va, jag dog! De 360! Jag dog! Hur fan dog jag? Åh, jag blev mosad av tornet! You've been making a dent in Fagans propaganda machine. People are starting to notice, so keep it up! Hoppa in i min bil! They'll do it on their own. Jag kan inte ens hoppa liksom på. Alltså var står jag nu liksom? Du står bredvid den. Nu då? Du står fortfarande bredvid den. Alltså... Vänta. Jag står liksom precis bakom. Nu står du bakom den. Ja, tack. Fuck, jag är här nere. Du, nu har man en FPS här. Vänta, släpp bromsar. What the fuck, den rullar iväg. Nej. Är du inne i den nu? Ja, det är. Vänta, Vänta, testa att kliva in i den. Vänta. Oh shit. Jag var död. Jag körde på dig. Du kramar ner mig.